grabbar. På riksdagens öppnande så vill hon inte öppna eller skaka hand och så vidare. Ja, precis. Ladies and gentlemen, that was a friend, Eric Leto, to you, the song.
alltså jag har så ont i mitt pappahjärta. Så du fattar inte. Det gör ont på riktigt alltså. Det är verkligen. Ja, men alltså för dig, alltså varför liksom? Varför nu får vi lite längre sluta filma. Alla på prinsen! Kom tillbaka! Och här tack. Tackar. Ja. Titta på den. Ja.